Välkomna allihopa till en ny video här på min kanal. Idag så tänkte vi köra episod 2 i min serie. Vi tänkte stoppa bil med bussar. Och jag har med mig Ville och Emil i denna video. Så vi börjar väl direkt och spärra av då. Så vi tänkte ställa ihop alla bilar i en klunga. Vi ställer ihop alla i en klunga. Okej, vi måste göra så att alla bilar åker in i bussarna så vi kan till slut så spränger vi upp allting. Jo, om vi skjuter det är då alla bara gasar in i klungan. Det är då alla börjar gasa in i klungan va. Bara skjut på, bara skjut allihopa. Åh, vi måste du det är en buss längre bort här som är. Det är en buss längre bort. Ja, bra. Backa din. Jag hämtar den här bussen. Håll koll på träff. Ja, jag tar bussen här och ställer upp. Kan alla bara sluta köra och vidare? Kan de bara fatta och kommer inte vidare? Alltså kolla på nej, de åker inte. Man kan göra så här då. Så här kan man göra annars också. Så. Du måste spara av till vänstern. Mitt spel kommer lugnt krascha efter det här. Ja, det kommer i mitt också, det är jag säker på. Ja, jag har ju snuten efter mig. Har du snipers om du kollar hur lång kö det är? Ja, det är inte så jättelångt. Det är intressant, vi måste ju ställa till det mer. Ey, kolla, det är en bil som står på en här. Va? Hör, det är en som står på taket. Hur kommer ni upp på taket? Jaha, jag hoppas här med bilarna. Nej, jag ska nog stå här, för det är polis. Åh, jag blir ju överkörd av allihopa. Okej, snart kan vi börja spränga första explosionen. Jag blir ju överkörd. Ja, det kommer ju mitt också. Okej, ska jag börja spränga? Ska jag börja spränga? Okej, ska jag börja spränga första explosionen eller? Ja, gör det. Ställ er i kaoset. Mitt spel börjar lagga nu. Mitt spel börjar lagga. Är ni beredd? Okej, 3. Ja. Vänta. Polisen, vänta på mig. Ja, vi väntar. Skynda dig. Jag vet, men nu är inte jag efterlyst. Nu kommer jag. Ja, jag spränger. Shit, det här är inte bra. Ja, nu är nog inte snutarna efter er i alla fall. Ja, det är bra. Vi borde ställa polisen nu. Alltså, shit, det är ju kaos med lux. Ja, nu är jag här. Okej, första explosionen börjar om 3. 2. Nu kör vi, boys. Okej, det blev inte så jättestor explosion som jag tänkte mig. Okej, vi bara spränger. Åh, jag dog. Bussarna. Lever de? Ja, de lever. Oh shit, vad det laggar. Åh, oh, jag dog igen. Så du stoppa bussar på andra sidan. Vänta. Jag vill ha spelande från mig. Jag ställer en av mig. Shit, det kommer ju. Det blir inte blockat. Allting spräng. Kolla, Elvis sprider sig på gräset. Oh my god, vilka spräng. Alltså, what? Hur kan man? Vänta, kolla det händer. Jag har hämtat lastbilen. Alltså, det är bara. Alltså, vi är bara. Oh my god. Oh. Alltså, bussarna överlever. Vi kan ju bara fortsätta. Spräng ingenting nu, låt alla bara åka fram här i klungan. Ja, då flyr jag. Du, ska vi spärra av andra sidan? Ska vi spärra av andra sidan också? Ja, jag vet, jag såg att den är bra. Om det kommer en buss på andra sidan, spärr vi av den sidan också. Det är en buss längre bort som jag kan ta. Jag tar bussen som är där borta. Nej, han inte. Jag såg bussen. Nej, bussen kör över mig. Bussen. Stoppa bussen. Jag har bussen. Ja, jag fick bussen. Kolla, folk försöker åka över här. Har ni sett? Ja.
Bussen brinner, jag vet inte om den här kommer sprängas nu. Det är det jag är lite osäker på. Om jag hinner spärra av. Ska vi typ, vänta, vad händer? Kasta eldkastare på flygbilarna. Ja, jag har inte det. Oh my god, jag har alla snutar efter mig. Okej, spärra av andra sidan. Jag sladdade in! Ja. Men kolla, bussarna blir inte lite sprängda. De har bussarna. Det är omöjligt att bussarna sprängs. Nej. Och jäklar vad låg bussarna blir på baksidan. Ja, den här punkten och allt. Oh, kolla! Man borde kunna göra en däck. Sån här däck här. Där vi kunde sätta en ringa. Va? Håll vad det brinner. Jädrans vad det brinner. Ja, jag dör om... Det är majbrasa. Ja, det är det man kan tro det är. Det här är från Valborg, är det så? Där fick hända någonting. Oh! Vem sprängde där? Okej, okay, ja, jag har inga ammo kvar av min granatlauncher. Även fast jag bara sprängde. Där small. Bussen sprängdes också. Nej, bussen funkar den ju, ser jag. Nej, den gör den inte. Vänta, kan man köra? Nej, gå inte köra bussen. Oh my god, vad det sprängs. Det är en buss. Bussen lever. Ja. Den bussen här lever än. Tror jag i alla fall. Nej, den är sprängd tror jag. Nej, den är sprängd. Eller är det? Det kan man se i hytten. Nej, den är inte sprängd. Men den ryker i alla fall, det gör han. Ja, han är riktigt svart. Kan vi spränga den här istället? Okej, nu börjar den brinna. Ha, chips. Aj, jag dog. Ja, alla dog samtidigt. Ja, ska vi åka mitt bort och sen spärra av längre bort också? Jag vet en mycket bättre motväg. Den ligger i staden. Det är typ flygplatsen. Alltså den här som det är typ... Ja, jag åker dit i alla fall för jag vet var det ligger. Vänta, kan jag få åka i samma bil? Ja. Ja, aj. Ni får skynda er. Ja, så långt. Vänta, här kommer jag. Jag kommer. Vill... Åh! Vad händer det? Aj. Jag blir överkörd av allting. Nej, jag tar den här bilen och drar i alla fall. Jag orkar inte. Jag drar. Nej, vi ska till en motväg. Ja, det sprängs ju här också. Ja, jag hann inte köra iväg. Oh my god, Jons. Alltså, det är... Nej, nu är det svart poliser här också. Jag blev överkörd av en vanlig bil. Aj. Jag hann iväg, jag kom undan det där kaoset. Där ligger en bil, polisbil upp och ner typ. Jag åker bort till det där stället. Så jag klipper lite här. Ja, så där då är jag tillbaka igen då. Så nu är jag framme på motvägen i alla fall. Tur att det pausade nu. Ja, precis. Tur att jag pausade när det där hände. Jag flög ner och tappade vagnen. Skämtar du? Nej. Oh my. Okej, jag börjar spärra av här nu då. Man kan ju bara en buss bara spärra av. Har du sett att det är jättemånga lastbilar som går från det? Jo. Oh. Jag spärrar av så man inte kan köra bort denna. Ja, det här tar en himla tid.
Jag spärrar ju av hela med en buss. Ja, jag vet. Man spärrar av hela vägen med bara en buss. Vänta, jag kan komma med lastbilen. Så. Det blev nice. Jag kommer inte ihåg att jag firade när man inte fick åka till någon annan stad. Jag vet, man blev efterlyst då. Ja, det var ju någon bro. Det var typ en sån här bro. Ja. Man lärde låsa upp den sidan. Aj, jag blev överkörd. Om jag lyckas låsa upp när jag körde aldrig typ uppdragen. Just det här är lite bra, nu kan man ha med det som man får. Ja, jag ställde för lastbilen också. Åh, du sprängde lite tidigt. Oj. När en jättestor klunga så spränger vi. Ja, bussen är sprängd. Så. Lastbilen brinner ju. Ja, bussen kommer ju sprängas. Ja, vi är bäst. Kolla på lastbilen när du står. Kolla på lastbilen. Ja. Vi skjuter nu då. Skjuter nu. Vi spränger upp allting här då. Och tänk människorna när de får ett RPG-skott på sig. Vi måste spärra den andra sidan egentligen också. Ja, det är bara att spränga andra, det är bara att spränga andra sidan nu. Ja, klar du nu. Aj. Jag dog av snuten. Ja, men. Du flög ner elden. Nej! Vi kom inte på mot vägen. Åh. Nu är det förstört. Man kan gå upp med motorcykeln här på bron. Ja, jag vet. Åh, snyggt blinkers var på den här där nere. Mm, vänta, jag kommer. Jag ska bara se. Brum, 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 brum. Kommentera om ni längtar till DLC:n som kommer på tisdag. Emil, är du tillbaks? Ja. Ja, kom. Åk då, oss då. Jag har en buss, så jag är på väg. Ja, men kommentera om ni längtar till tisdagen. Jag längtar definitivt. Och ja, som ni ser, om ni undrar hur jag kan ha så mycket pengar, 3,1 miljon, så är det för att jag har köpt massa saker och fått 500 000 och sålt bilar. Och det. Så jag håller på att spara till DLC:n. Därför jag har 3 miljoner. Här är det två bussar. Ja, titta här. Hallå Simon. Ja. Ville, du har en buss bakom dig. Men Simon, jag måste åka iväg och handla något snart. Okej. Okay. Så, vänta. Jag tror jag kommer stå lite AFK, eller så kommer jag spela ett stund och så. Men jag kommer om typ 20-30 minuter. Ja. Det där får duga. Det här är världens bästa block. Jag spränger första bussen då. Ja. Va? När man skjuter RPG så sprängs inte bussen. Va? Och nu sprängdes den. Nej, den sprängdes inte. Det går att köra bussen ändå. Det sprängs på... Va? Bussen sprängdes inte ens nu. What the fuck? Jag skjuter 3 RPG-skott och bussen sprängs inte. Ja, nu sprängdes den. Tog ju, jag vet inte hur många år. Boom. Det kommer ju inga bakifrån som tyvärr, men de kanske kommer. Ja, det här kanske inte kommer bli sån en jätte... Jag ska blocka lite bakifrån också så det inte kommer att lysa. Ja. Det kommer inte bli sån jättelång video heller. Här är den. Vi får se hur lång den här blir. Jag kan inte lova minuter. Jag var skiten för sen. Och så spånar jag under bro. Ja, jag vet. Det är det som jag hatar.
Det är skitlångt då. Letar efter en buss här och sen ska jag på. Fan, jag dör. Nej då, jag lever än. Nej, jag dog. Ja. Du, tänk att ta flygplan då. Jag ska ta ett flygplan och spärra av. Jag hämtar ett flygplan. Ja, jag klipper lite här igen tills jag är tillbaka uppe på motvägen. Ja, så nu är jag tillbaka igen med ett privat plan här som jag tänkte jag skulle landa väldigt försiktigt. Där blir perfekt. Så. Jag blockar vägen här framme så inga poliser kommer att förstå. Jag tar lastbilen och blockerar här också. Du kan blockera två vägar tänkte jag. Så, det blir bra. Och det var här lite längre fram på samma väg. Ja, så, hoppa över där. Tar vi den där lastbilen. Perfekt. Så, tar vi snor den här lastbilen. Ska vi blocka en varsin väg? Vi tar båda sidorna. Släng mig ut dig. Oj, det där måste gjort ont. Okej, de kör bort mitt flygplan där ser jag. Du, ta den där vägen som jag inte står på. Alltså den andra vägen. Ja, där small. Så. Jag hämtar en lastbil. Ja, då kör jag. Jag sätter mig här bredvid. När vi har kommit fram till vägen så gör jag en egen lastbil. Där har du en lastbil. Stanna. Så ja. Hopp ut. Tack för den. Vi kör en sista avspärrning. Okej. Alltså han är arg på mig och han ser mig pistol. Jag skjuter han och jag börjar efter det. Boom. Bam bam bam. Men mamma. Klippen är framme. Framme sista gång och detta när det sprängs nu så skiter vi det här och stänger av videon och jag måste ha pengar. Ja. Jag glömde bort att det skulle komma en VSS och köpte upp mina pengar. Det var så onödigt. Det var ju väldigt onödigt. Åh, titta, jag kan ställa mig det här släpet. Och inte längre. Fast vänta, jag kan fortfarande stå i det. Åh, jesus. Här kan jag stå fortfarande. Varför brinner jag inte så här skada? Ingen aning. Jag står där och brinner och ingenting händer mig. Det här ser normalt ut, eller hur? Ja, typ. Och föräldrarna tror att inte barnen vet att det här är inte riktigt. Det här ser liksom verkligen ut. Bara för att man inte vill skada sin vän så gör man inte det. Nej. Man bara, nej, nu stänger jag av så fort jag kan skada min vän. Jag är snäll. Du tar bak dit, vänta. Du tar dit du står nu, bakom dig. Och jag tar den här sidan. Jag är på rätt fil, för det är mer polisen här än det om mig. Att jag använder rätt. Alltså, det är en polis. Men jag tänker avsluta videon här nu. Men så, tack för att ni har tittat och prenumerera. Lajka, dela och ni får det bra. Vi ses nästa söndag i en sån här video. Hej då, ha det bra.